Jag läste nyss en kommentar från en person som jag trodde drev med mig, för att personen beskrev att virus smittar bara när man är sjuk, och då kollade jag ordentligt så här, om personen drev med mig eller inte och sådär va. Och då svarade personen att men det är väl klart att man måste vara sjuk för att smitta. Och då tänkte jag så här, är det ett barn som driver det med? Nej, den var vuxen va. Och då tänkte jag så här, inkubationstid. Man smittar alltid under inkubationstid. Jag menar, du vet, jag kramade ett litet ledset barn vars mamma inte var snäll en gång, och barnet var jätteförkyld. Och liksom det tog faktiskt flera dagar innan jag blev riktigt jättesjuk. Jag trodde alla visste att man inte liksom, så fort man blir smittad så... Och för att inte vara elak då eller vara på nedvärderande på något vis, så har jag kommit på en lösning. Så får du liksom inkubationstid så va. Så tänkte jag så här, jag löser det här va. Med att göra så här. Okej. Så var det väl. Jag blir snäll. Jag blir jättesnäll.